Har du gjort dette før? Ja. Ja. Du har trenet litt? Ja. Ja. Kom og kolla. Oi. Oi, gikk det bra? Gikk det bra? Med oss. Det er så klart man vil henge med oss. God morgon, god morgon, god morgon. Hvem er det jeg kjøter med? Hun sover. Hun sover. Og vi er någonstans i de halländska skogarna. Titta. Oj oj oj, vad det går snabbt. Oj oj oj, vad det går. Oj, jag blöjer. Kolla, jag tror att det är någon som har. Nej, husse. Du får slappna av lite ibland. Jag tror att det är någon som har lekt lite med försökt göra en pillevåge här. Försökt göra en pil. Jaså. Kolla. Ja, kolla. Ser ni den är spetsig? Och en sån. Vad har du där, älskling? Jag har hennes mössa. Och en sån. Man kan. Kolla, nu får hon leva ut sin dröm lite här. Snyggt, älskling. Nej, men någon har ju labbat här, eller hur? Försökte göra lite grejer. Vår son försöker göra lite grejer. Jo, jo. Ska vi inte bygga någonting här då? Kan du inte bygga en liten koja, älskling? Dante, din mamma kommer att bygga en skitkul koja till dig nu. Till stentråd. Har du sett där, älskling? Nej. Om du reser upp bara och så tittar du där. Ja. Ser du hela högen med pinnar där? Vi bygger någonting. Där kan du ta och bygga någonting. Vi bygger någonting. Mm? Vi filmar under tiden. Alltså, vi kommer snart tillbaka. Vi ska bara ha en plan. Okej. Okay. Okay. Då säger jag som Phoebe är vänner. Mm. En plan. Jag har inte ens en plan. Har du sett avsnittet? Do you have a plan? I don't even have a plan. Det är Phoebe vänner, va? Jag tror det. Kul. Ja, tyvärr kan jag inte göra så mycket för att jag bär vår dotter. Så att jag är projektledare. Dante. Kom igen, hjälp till. Bosse. Arbetsledare. Se till att de gör vad de ska. Jag har helikopteröverblick. Har du en liksom plan? Har du en plan? Vad är det som låter, den Bosse? Är det troll? Skyddar du som det kommer troll? Nej, det gör du inte. Men shit, älskling! Det här börjar ju se bra ut. Ska vi fråga Naturkompaniet om de vill sponsra oss eller? Och se hur... vilka friluftsmänniskor vi är. Storstadstjejerna. Storstad, jag är fan uppvuxen här. Ja, ja. Jag är så friluft man blir. Älskar, vi får inte svära så mycket. Här har barn som tittar. Barn, lyssna inte på mamma Mariette. Man får inte använda fula ord. Man får säga katsingen, attans, tysan också. Hej. Åh, hej. Jag tror att vi gör en sån här. Snabbspolning. 3, 2, 1. Vad duktig du är, Dante. Har du gjort detta förr? Ja. Ja. Du har tränat lite? Ja. Ja. Hej. Nej, den. Dra den. Backa. Backa. Backa samtidigt som du håller pinnen. Så puttar jag. Är du beredd? Kom igen. Backa. Backa. Bra, Dante. Kämpa. Varsågod, jag ska göra så jag tar. Alltså, han är så välfostrad. Så duktig. Jag drar. Bra. Stark kille. Kom igen. Oj. Han är kritig, den killen, alltså. Jag är imponerad. Jag hade behövt några fler. Jag är imponerad av dig, älskling. Ja, akta. Oj. Vad är det? Mariette har gått in i full survivor mode. Robinson nästa. Har man sånt Robinson VIP, älskling? Kändisar. Säkert. Vill du vara med där? Bra, Dante! Det var för Bosse kissa på den innan. Nej, jag skojar. Kom och kolla! Oj! Gick det bra? Gick det bra. Är du okej? Okay? Ja. Kolla var du ställer, sätter fötterna. Ja. Där har du sett kojan. Titta!
Du kan testa att sätta det där om du vill. Nej. Nej, ska vi bygga lite till? Ja. Ja. Inte klar. Oj, hallå. Nu fick han den i sitt huvud. Den är så lång. Älskling. Ja. Vår son vill hem till mamma och morfar. Han drar nu. Jag tror han tröttnar lite. Jag tror han känner sig nöjd. Jag har några, alltså med konstruktionen, jag måste bara, alltså så att det blir rätt konstruktionsmässigt. Vi ska bara bygga klart din koja. Kom, du får stanna här, vi är snart klara. Nej, han drar liksom. Vad är ditt koppelbosse? Där långt borta är han, på väg hem. Okej, älskling, älskling. Jättefin koja. Ja, men man behöver lite presenning också, så behöver man ju sopa, alltså städa och sånt. Jag lovar att du, jag kan gå och hitta själv sen om du vill. Bygga vidare. Roliga saker här inne. Jag ska bara sätta fast den. Bosse, gå och hämta din bror. Gå och hämta din bror. Vi ska hem nu, Bosse, Dante. Ja, vi kommer. Ja, vi kommer nu, älskling. Dante, varför går du och tuggar på någonting? Du har inte ätit en kotta eller sånt, va? Nej, han käkar harsyra. Kom, jag kommer, kommer. Du håller båda... Om du undrar varför mamma blir anförd, så är det för att hon precis har spelat in en måndagsdans. Jag blir nästan anfall bara att titta på det. Underbart. Plocka äpplen. Visst hur gjorde när du sa plocka äpple? Jag gjorde fel, jag började plocka på marken. Ja. Det var så länge sedan jag var på klubb. För där körde vi plocka äpplen, ja. Eller? Ja, det är klart. Nej, men, man gör. Fan, det är tur, jag inte kände det. Hade skämt. Man plockar äpple, man sågar. Det är klart, hallå, vem plockar inte äpple på klubben? Oj, bajs. Oj, jättemycket bajs. Vad tyckte ni om vår koja då? Ni får rata den lite. Ja, den är inte färdig, skulle inte jag säga. Nej. Alltså, det är mycket arbete kvar. Isolering, putsning, spackling. Ska jag liksom golvvärme. Mattor, lampor. Alltså, det är mycket kvar. Kan vi gå hit? Orkar han en rundan? Nej, gör han. Mamma Belba då? Bajs. Ja, det var bajs där. Så mysig dag i skogen, älskingar. Ja. Vilka kojor och grejer. Hem och vila lite nu då. Man blir ganska trött. Alltså, hon väger ändå en del nu. Det blir tyngd efter ett tag liksom. Nej. Jo, nu har vi haft en lång stund i skogen. Jag tror att Dante och Bosse gärna skulle bott så här nära en skog. Ja. De älskar ju det, så Bosse är ju sitt esse. Vi har mycket skogar hemma också. Det är bara det att vi är lite dåliga på att ta oss. Men jag tror att vi har närmare till stranden liksom. Ja. Det blir mer prio. Men det är bara några minuter åt olika håll så är vi i en skog. Svedberga kulle. Jättefint. Ja. Men jag har nog en liten dröm med något litet hus i en skog, vid en sjö. Ja, vi vill ju ha vår lilla gård när, i skogen någonstans där vi bor lite ensamma. Men just nu så trivs vi jättebra i ett mindre villakvarter, nära till allt. Barnen kan cykla till skolan, vi kan gå till ICA. Ja, allt det där. Det underlättar när barnen är så små. Så får vi se. Det finns många andra ställen att handla på också. Ja. Ica sponsra oss. Okej. Tack för att ni är ni och för att ni vill hänga med oss. Och hänga med oss. Det är inte så självklart man vill hänga med oss. Nej, det är mysigt när ni vill. Ja, det är det faktiskt. Bosse, stanna. Har du hans koppel? Ja. Okej, we love you.